Ja, fortsättning i Storäta. Hur kommer det sig? Ja, du. Jag var faktiskt, till slut var det ganska enkelt val. Jag har sökt efter att få stanna. Sen så har det dröjt ut på tiden. Vi har haft många som har behövt skriva nya. Tagit in spelare under tidens gång också. Så, men till slut så när avtalet kom fram och vi började diskutera om platsen som fanns för mig så ville jag ju såklart ta den. Var det nära flytt någon gång? Det var ju en del snack. Nej, alltså i och med att jag har hjälp av en kunnig agent, Jonas Thomsson, så sa han ju att det är bra att hålla dörrar öppna så att han inte, i och med att ditt kontrakt går ut så var det nyttigt att veta om det är så att det skulle gå i stöpet, att man har så att det inte går så att jag får spela i Division 1-klubb då liksom, för jag vill spela på högsta nivå. Så nej, egentligen var det inte nära att jag skulle flytta så, men vägar ut fanns. Vad blev avgörande? Jag trivs bra. Klubben och truppen tycker jag är väldigt proffsig och jag tycker att den passar mig väldigt väl. Jag kände väl att jag inte var nöjd med att bara vara här, utan jag vill vara bidragande. Och efter den här säsongen som har varit nu så skulle nog inte någon säga att jag har högsta prioritet i klubben att hållas kvar. Liksom. Och det vill jag ju rätta till. Det är någonting som jag vill känna när jag är inför en ny kontraktskrivning, att jag är prioriterad, att det är viktigt att jag ska vara kvar. Liksom. Så det är någonting jag vill kämpa tillbaka för, att efter första säsongen så tror jag inte att det har varit några konstigheter så bra som jag gjorde det första året. Så dit vill jag tillbaka. Om vi tar en tillbakablick på det första året, vad tar du med dig från det? Jo, men att det är en nivå som jag kan och ska ligga på. För jag vet att det är där jag trivs och det är där jag mår som bäst. Då finns det ingen anledning att inte vara där. Så jag vill tillbaka till den formen jag hade första året. Och den har jag haft väldigt få perioder den här säsongen på grund av lite skador och sådär. Men det är ju det är fortfarande någonting jag siktar mot att nå. Jag tror att jag kan nå ännu högre höjder än så. För även fast jag gjorde väldigt mycket poäng så var det inte någonting som tog mig in i landslaget. Och det är en dröm jag har. Så, nej, jag har ju fler mål uppfyllda och jag tror att Storvreta är rätt miljö för mig att nå dit. Du nämner landslaget, det målet finns kvar. Ja, självklart. Det kommer ju vara mitt mål till se där. Så det är någonting jag krigar för. Så det är ingenting jag, och det har jag alltid sagt, så det är ingenting jag kommer sluta säga. Liksom. Så, nej, men landslaget är absolut någonting jag vill nå. Och jag tror absolut att det är någonstans som man ska lära sig hur man tar sig in dit, så är det ju här. Och jag trivs väldigt bra med den utmaningen av att kriga för att ha en plats här. Hur ser du på din första tid i Uppsala? Uppsala är en fin stad, jag tycker bra. Min mamma pluggade här när hon var yngre, så hon tipsade om att den var fin. Staden finns ingenting att gnälla på. Jag har nära hem, mina föräldrar har nära, de kollar nästan varje match. Och det är jättekul. Så det är alltid bra. Jag har bra vänner här, staden är skön. Jag har nära hem, inte Stockholm, det har mina storebröder som är trevligt. Nu har jag långt till min lillebror som bor kvar nere i Växjö, men så utöver honom så trivs jag jättebra. Det är klart man saknar honom, men annars så är Uppsala en kanonstad. Vad betyder det här stödet från familjen? Det betyder allt för mig. Alltså, jag har en farfar som har spelat i landslaget i hockey. Jag har en pappa som har varit väldigt duktig i hockey. Mamma har varit bland de bästa i Sverige i badminton. Så att de bryr sig om sport är inte konstigt så. Sen så att de att de är väldigt intresserade av oss. Det innebandy var ingenting som de spelade, men de brinner för innebandy och det är jättekul. De tycker att det är jättekul att vi sysslar med det, och så fort de har chansen att åka ner till Växjö så gjorde de det också. Och det gör de fortfarande för att brorsan är där. Så, nej, men det är skitkul. De är väldigt engagerade. Så här, bara, vart får vi våra säsongsbiljetter i år? Vart ska vi sitta på läktaren? Och så här, så, nej, men det är jätteroligt. De tycker att det är kul att kolla. De engagerar sig inte bara i att kolla matchen, utan de lever sig in i hur vi mår och hur vi beter oss på planen. Utanför planen, vad har du för idag? Utanför planen så är jag anställd av ett företag som heter Active Place. Om man vet vad Active Place är, så är det de som bedriver Selected Player, som är en innebandy camp. Som har camper hela året om egentligen, på olika sätt. Men framförallt på sommarna så är det någonting som väldigt många unga kommer till.
Som är lite överallt i landet vanligtvis, men nu är det bofast i Uppsala. Så nu funkar det kanon med mig också. Så somrarna jobbar jag mycket i Uppsala. Och under tiden under vintern när jag spelar innebandy så hjälper de mig mer med att kunna satsa helt på innebandy. Och det är mycket Jonathan Kronstrand att tacka för. Många inom innebandyvärlden vet vem det är. Så det är för att de bedriver innebandycamper och jag är en viktig ledare för dem. Jag hjälper ungar till att utvecklas inom innebandy. På tal om ungar, ledare, du är ju en förebild för många inom innebandyn. Hur ser du på den rollen? Jo, men den är väl viktig för mig också. Jag försöker alltid att hjälpa till om det är så att storvete behöver hjälp på något sätt inom innebandy. Alltså om det är med örnarna eller om det är med ungdomssatsning på något sätt, så är jag mer än öppen för att hjälpa till. Och sen så vid sidan så försöker jag hålla alla konton jag har upp på sociala medier och sådär, så är det alla som skriver till mig får oftast ett svar. Och det gör jag för att jag vet hur jag själv var när jag var så liten. Jag hängde i hallarna konstant och svårt någon som jag såg upp till och gav respons på något, spelar ingen roll vad det var, så kunde man ju leva på det i flera dagar. Så det är väl någonting jag försöker tänka på. Även om man inte är en superstjärna som har blickar från hela världen, så kan man göra väldigt, väldigt mycket för något som är väldigt lite att göra. Liksom. Så det är väl någonting jag tänker på, att försöka vara en bra förebild oavsett vad det gäller. Så, och det tycker jag bara är kul. Det är väl ingenting som är roligare än att se en liten unge skin upp för att den ser upp till en. Liksom. Du vet att nu öppnar du säkert DMs på Instagram. Jo, det är skönt. För de som följer mig, de hamnar ju direkt i inkorgen. De som annars blir förfrågningar, så det är ingen fara. Jag kollar förfrågningar, så länge de är sköna och schyssta så svarar jag mer igen. Om vi går tillbaka till den här säsongen. Som du nämnde, det har ju varit en tuff säsong. Ja. Hur ser du på den här säsongen? Den har varit tuff. Jag åkte på en likadan skada som jag gjorde förra året. Skillnaden nu var att jag åkte på en annan fot. Jag hade en höger fot som har stukat många gånger förut och stukade den här gången vänsterfoten. Och den fick jag inte bukt på. Jag var på gymmet varje dag och rehabade utan att någonting hände. Sen fick jag hjälp av en specialist som väckte lite nerver i foten som gjorde att den till slut blev den bra. Och sen så har jag kommit tillbaka och jobbat hårt efter det. Så, den skadan gjorde mycket, men innan det så var det egentligen bara poängskörden som varit trevande. Jag tycker att jag spelat bra och jag krigat hårt. Och vi har vunnit så mycket matcher, så det har egentligen varit skitsamma. Vi har haft många andra som har producerat väldigt fint. Jimmy och Henke producerar alltid och Albin har varit i stor form. Robin gör sin poängbästa säsong. Så jag tycker inte att det finns något att klaga på så. Jag har varit borta länge och det är det som är tråkigt. Att jag inte gjort mycket poäng, det är skitsamma egentligen. Så länge jag gör min del för laget så är jag nöjd. Nu vill jag såklart hitta tillbaka för att min grej är ju egentligen att göra poäng. Och gör jag poäng så vet jag att jag bidrar bra. Så det är väl det jag ska hitta tillbaka till. Men är det tufft mentalt att inte vara den där givna startaren? Ja, det är det verkligen. Framförallt så när man har varit van vid det. Men för i veckor så hade jag varit, så har jag inte alltid varit självklar. Liksom så. Och i Storvreta nu, så förra året så blev jag ju det för att det gick så bra. Allting flöt på och jag gjorde min grej och allting funkade. Men det gör ju inte alltid det. När det väl går emot så måste man ju vara stark både mentalt och fysiskt för att jag hittar rätt. Liksom. Det kan vara något som inte funkar och då måste man ändra på det. Och det har jag väl varit dålig på, antar jag. Alltså som inte har hittat dit där jag var förra året. Men det är inte så att jag har lagt mig på rygg och gett upp för det. Utan jag har kämpat på, jag har pushat dem. Vi har ju så många fina ersättare också. Även om man inte är i startelvan så har vi, eller startfemman, så har man spelare som hoppar in på en gång och gör det bra. Så, det är ju ett gillansproblem för coachen och det är jobbigt för oss som spelare som är lite på gränsen. Men jag vill ju se till så att jag inte är på gränsen, utan jag ska vara självklar. Hur ser du på, det har varit en del förändringar den här säsongen med taktik och sådär. Mm. Hur ser du på det? Ja, så blir det när man byter tränare. Alla har ju olika tankar och idéer och sådär, men jag vet att Hanne ska inte fel snubbe och snacka taktik med. Han vet vad som gäller, han vet vad som utvecklar individen bäst och den som utvecklar laget bäst. Så, jag tycker bara att det har påverkat positivt. Vi har vunnit och tagit poängrekord som det ingen har snackat om. Liksom. Men det är otroligt starkt att vi har slagit poängrekord i SSL och det var vårt eget rekord också som var fint. Men så det är ingenting att diskutera. Jag tycker att det var bra. Nyttigt för oss att testa på lite nytt och nyttigt att ha en tränare som går in i ett storvete som är vana vid att inte ha så mycket taktik utan köra sitt race. Som många får nog lära sig ganska mycket nytt och det tror jag är nyttigt.
som du säger, poängrekord, men du pratat inte så mycket. Nej. Hur är det att vara i en klubb där liksom SM-guld måste det vara, annars är det ingen, inget ja. Att prata om? Kollar man i vårt omklädningsrum så har man ju lite guldstjärnor som hängit överallt. Ja, alltså det är väl därför jag vill stanna också. Jag känner väl att det är väl inte bara för min personliga utveckling jag stannar, utan det hade varit ganska egoistiskt så. Jag tycker att det roligaste jag vet är att vinna som grupp. Annars hade man ju sysslat med tennis eller någonting. Så ja, att nå långt med en grupp människor man bryr sig om är ju ja, det roligaste man kan uppleva i idrottsvärlden. Och i den här gruppen så har man stora chanser till att göra det. Så det är svårt att tacka nej till. När de vill ha kvar en, då måste det krävas något extra för att man inte ska vara kvar. Vi snackar SM-guld och så vidare. Mm. Den här säsongen, snart semifinaler. Hur ser du på det? Ja, det blir spännande vilka vi får möta faktiskt. På gott och ont så vore det väl kul att möta Växjö som har chans att gå vidare från Mullsjö. Jag tror på dem. Skulle de inte göra det så får vi Dalen om jag inte räknat fel. Det är ju en speciell matchserie i sig. De är ju ett lag som man vet inte vad man får av dem riktigt. Antingen så kan det bli 20-20 i matchen eller så blir det 2-1 liksom. Beroende på hur de tänker inför matchen. Men jag tror att vi är starkare oavsett vilka vi möter. Så jag är inte orolig. Jag är bara exalterad utöver att få spela sin final igen. Och jag tror att vi spelar final. Vad talar för att ni spelar final? Ja, det finns inget lag som ska slå oss. Över 7 matcher tror jag inte ens att Falun hade haft en nypa chans. I en match kan det hända mycket, en final så kan mycket gå fel bara på snedstudsar, men i bästa av 7 så tror jag inte att det är något lag i världen som kan slå oss. Det är, så starka är vi tror jag. Både mentalt och fysiskt så är vi långt, långt fram. Vi har så många matchvinnare och kedjor som kan kliva fram oavsett hur det går dåligt för de andra. Så, nej, jag ser inte något lag som ska slå oss över 7 matcher. Ändå. En vadå? Finalen. Finalen, den bevisade förra året att vi håller en nivå som ingen annan ska hålla. Så, i en final såklart allt kan hända, det i en match. Men jag tror inte att vi kommer vara tillräckligt eller dåligt förberedda för att det ska kunna gå fel. Utan vi ska ha ett final och när vi nått till final så förbereder vi oss för att vinna det.